Eksponensielle funksjoner, velkommen. Den her handler om... jeg kan kanskje gi direkte eksempel, så at ni kan se. Til eksempel i matte 1a, så, eller matte 1b, eller matte 1c, så hadde ni forendringsfaktor. Det betyder en ekar hele tiden, samma. Så til eksempel, jeg har plasserat 100 000, säger jag. Det är 100 000 nu. Placerat 100 000. Och skulle ge mig 2% varje år, till exempel. Så säger jag hur mycket kostar den, hur mycket pengar har jag på banken efter 5 år, till exempel. Så, så gör jag så här. Pengarna på banken, så jag kallar P då. Pengar på banken, så har jag 100 000 och det besvarar med förändringsfaktor, och så skriver jag här första året och sen exakt samma den som jag får här, och då skriver jag andra året då. Jag ska räkna där. Vad blir det då? 102 000. 102 000 va? 1,02 multiplicerar med 10 000. 100 000. 102 000. Aj, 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 aj. 102 000 då. Första året. Och sen säger jag 102 000 gånger 1,02 igen då, och det skriver jag andra året. Och då går man så här processen i 5 år, men det finns bättre sätt att säga. Kan man göra så här, 100 000 multiplicerar med första året, multiplicerar med andra året, multiplicerar med tredje året, multiplicerar med det fjärde året, multiplicerar med femte året då. Så får man exakt samma som vi har gjort här. Men det finns ännu bättre sätt att säga. Därför att om det här är 100 år eller 10 år, det är jättejobbigt också. Det bästa att man kan göra, jag skriver kanske på annan penna nu. Det bästa sättet att säga är att jag kan använda exponentiella funktioner. Upphöjt till 5 om det är 5 år. Ja, då är det mycket, mycket lättare att räkna. Det var den som varför exponentiella funktioner har bra nytta för oss, särskilt i samhällsvetenskap, då, naturvetenskap och ekonomi. Nästan alla delar av livet använder vi exponentiella funktioner då. Vi tar ett exempel här nu, men innan jag tar den så har jag skulle vilja, så har vi exponentiell funktion här, det här då, i eran formelblad, så är det C multiplicerar med A upphöjt till X. Och vad dessa variabler innebär, X där hela tiden, tid i år. Om de har inte sagt någonting, så det ska vara tid i år. A där handlar om förändringsfaktor. Samma sak var exempel här. Ändringsfaktor. Jag brukar kalla det till FF. Jag orkar inte skriva. Den här är det ursprungliga
lika värde. Och i det nytt värde. Och jag skulle visa också hur den ser ut när man använder graf då. Vänta lite bara. Ja, som ni ser så har jag skaffat, men jag vet inte hur kan jag ta bort den andra. Där kan jag ta bort. Så. Som ni ser här nu, så har jag y är lika med a x upphöjt till 2. Så har jag a där, jag har a upphöjt till x. A upphöjt till x, det är den som jag hade. C kan variera, så ser ni den? Det kan variera ursprungliga, och så man hittar bara i axeln. A kan vara positiv, eller mer än 1, menade jag, eller mindre än 1. När det är mer än 1, så ökar den, ser ni den? Alltså den ökar. Om det är mindre än 1, så den sjunker istället. När kan man använda den här? Till exempel priset, till exempel på en eftertraktad varor kan öka priset. Men bilar till exempel sjunker direkt när man har köpt den. Så köpte man till 500 000 så sjunker den om det här är den. Den här är mindre, annars blir det så. Om det händer att det är A, jag skulle vilja visa, A är lika med 1, där, det händer ingenting. Alltså det finns ingen förändring. Så den här A är viktigt. Det kan sjunka eller den kan öka. Men den här är det ursprungliga. Så tillbaka om jag har någonting, så A är förändringsfaktor. Det kan vara mindre än 1 eller större än 1. Om det är lika med 1, det är ingen förändring alls. X är tid i år. C är ursprungliga värde. Och Y är nytt värde. Ska vi titta på ett exempel här då. Ett stort industriföretag släppte år 2010 ut 140 000 ton koldioxid. Företaget planerar att minska utsläppen med 4% per år. Beräkna utsläppen av koldioxid år 2015 om planen följs. Undersök grafiskt vilket år utsläppen är halverade, alltså blir det 70%. Om man tittar på vad vi har gjort här, den som jag har gjort här innan, så ser ni att jag har 2% räntesats då. Då ökar man från 100 till 2%, så blir det 102% eller 1,02. Men här, det skulle minska ju. Så om vi tänker på 100%, 100% då, minus 4%, så har vi 96% eller 0,96. Alltså vårt A är 0,96. Då är vi redo att använda. Och det är 2000. 2000 är det där. Så har vi C som är 140 000. Och då har vi X 2015, så har vi. Så vi räknar utsläppen av koldioxid år 2015, så har vi I är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Och sätter ni in bara dem, har vi C som är 140 000, 140 000 multiplicerar med 0,96 upphöjt till 5. Och vår miniräknare kanske behöver vi. Så har vi 140 000
multiplicera med 0,096 upphöjt till 5. Det är lika med 114 då, ungefär 114. 114 är 152. 152 ton då. Så det har de minskat. Där är A. B säger sig undersök grafiskt vilket år utsläppen är halverade. Kanske vi behöver igen vår räknare då. Och då skriver man på det här sättet. 140 000. 40 000 multiplicerar med 0,96 upphöjt till x. Det vet inte vi vilken x är det. Vilket år det blir halv. Vi skulle undersöka grafiskt och sen dra. Så ser ni min graf där nu. Det kan hända att ni får problem där. Om ni vill veta vad är den där punkten, så kan ni så G-sold. Y-intercept heter den, F4. Så ser ni att den här är 140 000 där. Men inte den som vi skulle ta. Den som vi skulle ta är när utsläppen är halverade. Det betyder att Y blir 70 000. Betyder det? Om man skriver här då. Y är lika med 70 000. Alltså den halverade från 140 000 till 70 000. Och då går jag tillbaka till min räknare. Kan man göra så här? Det finns olika sätt att göra. Den andra som jag ska göra är helt grafisk. Så gör jag exit, jag exit här. Y är lika med 70 000 skriver jag där. Och då draw. Och så kommer där en rak linje som ni ser där. Och den rak linjen tar jag gissel. Och intersection, alltså F5 igen. Så ser jag att det tar ungefär 17 000. 17 år menade jag. Det är 17 000. Ungefär 17 år. För att klara det blir hälften så mycket. Det andra sätt, jag går tillbaka igen, tar jag bort den. Om jag vill inte göra den så kan man ta G-solv igen då, F5. Och sen trycker ni den här, alltså F6. Sen ser ni att jag vill ha X, så X-skal heter den där. X-skal. Och då skriver jag 70 000 där istället. Så får jag också exakt samma sak. Ungefär 17 år. Ja, kan använda era starka miniräknare ungefär 17 år. Innan det blir halverade utsläppen.